Vad är en aktiefond? Vilka ska man välja? Vad ska man ens titta på när man väljer? Här går vi igenom. Men till att börja med, en aktiefond, det är en fond som investerar i aktier. Och varför skulle man vilja det? Om man investerar själv och ska köpa en aktie, kan man absolut göra det. Problemet är bara, köper vi en aktie och den går dåligt, ja, då kan vi förlora alla våra pengar och det är jättetråkigt. Så det är bättre att köpa flera aktier. Det här kallar vi för diversifiera. Många av er har redan koll på detta. Men vad är problemet med att välja massa aktier själv? Jo, det är att du behöver hålla koll på massor av aktier, välja ut dem och sen följa upp dem. Om den här aktien börjar få problem med verksamheten, då måste man kanske agera. Den här aktien går kanske jättebra på börsen, men man tror inte längre på den fundamentalt. Då kanske man behöver sälja av. Alla de här besluten är svåra att göra själv. Därför kan man låta en fond sköta det och välja aktier åt den. Så här funkar det. Man tar en massa aktier och stoppar in det i en fond. Och de här aktierna har valts av en fondförvaltare. I det här fallet kallas aktiefonden för en aktivt förvaltad fond. I grund och botten, det är en person eller personer som är väldigt duktiga på kanske sin nisch eller så kanske de är bara duktiga inom ett visst land eller geografi. Ofta brukar de ha en specialitet. Och sen så försöker de hitta de bästa aktierna på marknaden. Så när man investerar i en fond, då investerar man egentligen i en portfölj av bolag, ifall det är en aktiefond. Men varför gör förvaltaren det här jobbet åt dig? Det är inte gratis, utan de gör det för att de tar en avgift från fonden och på det sättet så går de runt. Men det behöver faktiskt inte vara en person eller personer som väljer ut aktier. Utan man kan också låta en dator göra det här jobbet baserat på vissa kriterier. Det brukar kallas för en passivt förvaltad aktiefond. Eller indexfond, kan det också heta. Då är det så att aktierna har valts baserat på kriterier som kan vara till exempel de 30 mest omsatta bolagen på Stockholmsbörsen eller de åtta största bolagen i Portugal. På det sättet så väljer man aktier helt utan känslor på objektiva kriterier, men ofta sker det till en klart lägre avgift än de aktivt förvaltade fonderna. Så, låt oss kolla på avgifter. Här har vi de populäraste indexfonderna på Nordnet och här har vi de populäraste aktivt förvaltade fonderna på Nordnet. Båda med fokus på Sverige, så det filtret har vi tagit fram. Och Då ser vi att det börjar på indexfonderna från 0 det är Nordnet Indexfond Sverige. Sen är det 0,25, 0,2, 0,4, ja men nånstans där. Liksom. Och när vi kommer till en aktiv förvaltare så finns det ju en på 0,4 sen är det 0,9, 1,5, 1,5, 1,66. Det är klart högre när det är aktiv förvaltning. Och det du ska tänka när du ska välja en fond, om den ska vara aktiv eller passiv det är att den aktiva fonden måste kunna motivera hur de ska slå index. För om de inte kan slå index, då behöver du inte ens besvära dig och köpa en aktivt förvaltad fond. Då kör du bara på en indexfond. Men hur vet jag vilken fond jag ska välja? Även om man ska välja en indexfond så måste man ju välja bland flera olika indexfonder. Och även om man skulle ta aktiv så måste man välja bland de aktiva. Oavsett, det är kriterier som man måste kika på. Till att börja med avgiften, vi har precis gått igenom den. Den ska stå här också. Men sen är det bra att kolla i sammanfattningen. Då trycker man på den här, visa mer. Och här i sammanfattningen får vi reda på vad fonden investerar i. Och om det är en indexfond så brukar det stå vilket index man följer. Och det kanske låter som att men, följer inte alla indexfonder samma index. Nej, absolut inte. Även Sverige indexfonder kan följa olika typer av index, så bra att kolla upp innan man investerar. Man kan också kolla den här biten, exponering, största innehav. Här ser vi de aktierna som är störst i fonden och får en bild av vad det är för typ av bolag jag får exponering mot. Du kan även sortera på vilka branscher det är och vilka regioner det är. I det här fallet är det en fond så det kommer att vara 100% Sverige. Sist men inte minst, risken. Här har vi en 7-gradig skala där ett i risk är den lägsta risken medan sju i risk är den högsta risken och ofta brukar man vara någonstans mellan. När det kommer till aktiefonder, vare sig de är passiva eller aktivt förvaltade, så brukar de ha en högre risk än till exempel räntefonder. Så det är bra att känna till. Och jag vet, logiskt så tänker man, vem vill ha hög risk? Man vill väl ha så låg risk som möjligt? Och även om det till viss del är sant så har du att göra med att har man en högre förväntad avkastning man vill ha, då behöver man ofta ta en högre risk. Och tänk också på att ju högre risk du tar, desto längre sparhorisont behöver du ha. Så har du bara tänkt spara i ett år, då behöver du verkligen se över risken. Men tänker du spara en längre tid, ja men då kanske du kan tåla lite högre risk. Nu har ni lärt er vad en aktiefond är. För att lära er mer, gå in på Nordnet Academy för att läsa eller se videor om andra ämnen inom aktier och fonder.